Välkommen till volvosweden.se och Youtube-kanalen. Då är det dags att montera i sportstolarna. Den ena sitter redan i, men den andra ska också på plats. Så det är bara att haka med här. Ja, då har vi lackat hela den här skenan vit nu då. Nu ska den här bara torka och sen ska vi montera den på stolen sen. Jaha, ska vi se om skenan passar här nu då. Och vi har ju inte lackat undersidan för det är ju ganska onödigt. Slösa färg på det. Sådär ja, ny dag och nya monteringar. Nu ska vi försöka få in den här stolen här då. Nu ser vi att de här skenorna här, ja men det passar jättebra, jag har det där direkt. Ja, då får vi montera i de här med de här 4 bultarna här igen då. Och bara skruva åt den här. Och sen sitter bägge stolarna på plats här. Ja. Som jag har sagt nu då så är budgeten för den här bilen redan nådd här, så att egentligen hade vi ju tänkt att skaffa då speciella bälten till just de här stolarna, men nu har det väl rullat iväg lite grann över budgeten här, så att vi får försöka hitta på en annan lösning här. Och då har vi då en liten lösning här på bältet. Då har Kevjard tillverkat en egen liten variant ja. Och då ser ju då ut som en liten sån där som man kan skruva i då bältet här. Så kommer den bli isatt på det här viset och då kommer ju då bältet kunna fästas hur bra som helst.
Sådär, och då har vi ju nästan gjort klart hela framsätet här. Och vi ska fortfarande försöka få tag i ett baksäte till den här då. Det är väl det som är kvar nu. Och sen fixa till lite grann så att vi har dörrsidor. Så där kan det ju inte se ut. Så det ska vi också försöka fixa. Och sen är det lite paneler här som måste fixas till och lackas också. Men sakta men säkert nu så börjar det ta form här. Och det här blir ju toppen. Där. Titta, nu sitter ju bältet på plats. Det där är väl okej? Ja, jag ska ändå täcka över hela den här skenan med tygaktigt. Ja, just det. Jag hitta samma färg på matta. Klipp ut och textillimma så här. Precis, så att vi gömmer den här skenan så att säga. Det blir nog bra. Ja. Sådär. Den här sitter ju perfekt. Hur blir det då när du sätter på dig bältet nu då? Ja, det är på med bälteshållaren också. Ja, just det. Den ska ju där också, ja. Den ska ju också på här. Just det, bälteshållaren. Den som man knäpper på bältet i så att säga. Den måste ju också på där. Måste vi borra i själva skenan nu för att få plats med den här klykan som bältet ska sitta i. Så vi kan få in en bult där. Och det här är ju inte det mjukaste materialet. Nu sitter den där bulten på plats, den som ska hålla i bälteslåset här. Så det var den sista bulten. Nej, det är det inte. Bälteslåset ska ju skruvas fast där också. Nu är det lite mörkt här, men ni ser hålet där. Och det ska bara på en bult där. Och den där ska på där. Så är den här stolen helt klar. Sista bulten. Sen är stolarna färdiga. Nu är det lite mörkt här på videon här, men jag hoppas ni ser ändå. Så, då sitter bälteslåset där. På plats. Ja. Gilla gärna klippet. Och glöm nu inte att prenumerera på kanalen. Vilket ni gör här nere.
tack för alla kommentarer. Och så hörs vi i nästa video. Tack ska ni ha. Hej! Nu ska jag bjuda på mitt börd. Dra till helvete. Jag drar till helvete. Jag drar till helvete. Jag drar till helvete. Det är inte så jävla hårt med hela kutan i helvete. Jag känner inte lukten. Applåder för den tycker jag. Ja, nu ska vi få åka lite raggarbil här. Vad är det för någon? Oldsmobil eller vad står det? En årsmodell 59. Ja, det här är ju lite skillnad mot Volvo det här. Det måste jag ju säga. Men vi ska få följa med på en liten sväng med den här. Ja. Så vi kan höra lite grann hur den låter, en sån här rackare. Wow. Oj. Hur många hästar var det i en sån här? 385. 385. Ja, det är lite lagom. Men vi sätter oss i så får vi haka med på en liten åktur här. Och mycket kromade grejer här inne. Och den här klassiska automatväxeln på som sitter vid ratten.